DJ Compic in production. Beep, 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 beep
is Christ on Club Music.
Vem vill säga någonting om Kawa för dess idag? Han kan inte svara på svenska. Jo, han kan! Och vad ska du säga, Kawa? Hej, tack! För vad? Tack för att ni kom hit. Ska du inte presentera Liselott? Och Liselott. Och känner du den här fina tjejen? Oh, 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 oh
Yeah.
Come da poca picchita va bene. Si tu la parla mi è americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave di I love you. Papà l'americano. Já lançaram um lado creme, um banhado de Titanic. Agora eu
DJ, solta a sanfona mix. Jag vill också filma lite. Keep going.
mia. Despierta quando sei rapido. Mamma, jag vill slänga in den! Varsågod!
svåger än svagare än mig. Ja! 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 Jag är medalj! Jag är medalj! Jag är kanis. Jag tar medaljen! Vem har paxat din medalj? Tim har paxat din medalj. Det var jättekul. Jag är bäst med den. Jag är med Dr. Ronja. Så jag får medalj. Tänk om hon är en häxa. Oj. Han fick din medalj. Aj, jävlar! Oj, jävlar! Vad får den i huvudet? Du kommer få godis nu. Jag sa ju! Först medalj och sen... Nu vill jag slänga in! Han ska slänga in. Nej, jag vill jag! Hon fick en medalj! Hampus! Han vill inte slänga in! Var det där jag sa? Nej, jag vill slänga in! Nej, jag skojar, du var inte alls slänga. Jag vill bort vinna! Har! Det är en gubbe. Jag var en kvinna, du slänger inte in det. Jag är en gubbe! Det är jävla gubbe! Jag är en gubbe! Jag är en gubbe! Aj! Jag ska få för det här! Nej! Ta det nu! Det är godis. Jävla kvinna! Det var snällt! Han hör inte! Jävla kvinna! Jävla kvinna! I say, raise up your eyes, love this your world. I say, raise up your eyes, love this your world.